forskning handlar om att förstå spelutvecklingsprocesser fokuserat på den globala spelmarknaden, alltså hur små spelföretag jobbar för att lokalisera sina spel till olika marknader runt om i världen. Spelbranschen är ju en global bransch och oavsett var man finns någonstans i världen så har man en global spelarbas och det behöver man hantera på något sätt. Så det är det jag har grävt djupare i. Det jag har kommit fram till det är att men många av speciellt uppstartsföretag som har begränsade resurser glömmer bort den biten att det kanske finns spelare som inte förstår engelska eller det språket som man utvecklar spelet på. Och då glömmer man bort att implementera de systemen ifrån början, att bygga in det i spelet. Vilket gör att när man sen förhoppningsvis då får feedback ifrån spelare från en annan region så har man inte den tekniska infrastrukturen som gör att man lätt kan lägga till ett språk, vilket gör att man behöver gå tillbaka och bygga om hela spelet, vilket gör att det blir en ökad kostnad och mycket mer komplicerat än om man hade tänkt på det från början. Ja, men jag hoppas att det här kommer att sätta fokus på just, som man säger på engelska, the globalness of the game industry, alltså den globala spelmarknaden som vi agerar i. Och vi är väldigt duktiga på det här i Skövde att fostra uppstartsföretag och jag hoppas att jag kan skicka med det till framtida spelutvecklare att man tänker på att ja, men ni kommer ju få megahittar runt om i världen så tänk på att det kommer vara spelare som inte pratar det språket som ni har utvecklat spelet på utan bygg de tekniska förutsättningarna och gör det så har man alla möjligheter sen att ordna det i efterhand. We'll be right back.